Redo. Men då startar jag som OC1 från Cavaleri, så jag kommer upp i luften lite innan er och kan agera bar cap. Låter bra. Men kan man förstöra broar med de här raketerna? Ja, ja. Ah, ja, men. Det finns ju till och med ett kampanjuppdrag som fokuserar på att man ska göra det, uppdrag 5. Mm-hmm. Det var bara det att jag fuskade och använde robot 75 i det uppdraget. Eller fuskade och fuskade, man fick faktiskt de beväpna. Men jag lyckas inte med robot 75 däremot, för jag får inte den att låsa på broar. Jag har för mig att broen måste vara ett separat objekt för att det ska funka. Okej, okay, ja, det här är ju broar som finns på kartor, liksom, inte någonting som är byggt. Men i uppdragskrediten så kan man lägga till broar, så vitt jag vet. Och då kan det kan vara någonting där, att den måste matcha på något vis. Jag vet inte, men jag kan kolla upp det vid tillfälle i alla fall. Men det är väl en bro, en attack som gäller, eller hur? För man avfyrar alla på en gång. Ja, precis. Och man missar inte. Utan man träffar, så då är det bara en attack. Jag fixar dessutom så att jag har en jaktvigs vackra färger. Ja, men det är ju två vägbroar vid mål 1, så att vi kan väl börja där och sen så jobba oss österöver, eller? Låter bra. Funkar för mig. Säg bara till när ni vill sätta igång så är jag redo. Ja, det verkar som det bara blir vi. Verkar som. Jag är redo. Våfflan höll på med något annat redan tydligen. All right, jag kan inte riktigt klandra honom. Vadå, tycker du mina uppdrag suger eller? Nej, men han skriver att han håller på att bränna miggar. Så antagligen är han väl inne på någon av multiplayer-serverna. Request rearming. Sådär. Yes. Copy. Intressant att den säger att jag requestar rearming, för det gör jag faktiskt inte. Bara justera stolen också. Du kanske ska fixa din track IR innan du... Alltså jag har gett upp på att försöka få den där wireless-saken att funka. Jag får beställa en ny del. Jag menar det. Innan du ger det på F5-man menar jag. Ja, fast det är liksom inte mutually exclusive. Utan den nya delen kostar kanske bara $20-30 på eBay, så det kan jag ta vid löning. F5-man däremot kräver att jag har en tillräckligt stor slant som jag inte riktigt bryr mig om. Och inte behöver använda på någonting annat för den delen. Och pengarna från fotojobbet är en så stor slant, så att jag känner att jag kan bränna dem på F5-man. QFI 10013. Är det för målområdet eller för där vi är? Mål 1. Jag har uppfattat. Du har ju också de vägpunkterna inläggda i din, så att bara för referens. Jag vet, jag ställde in dem för säkerhets skull. Snygg effekt. Jäklar vad det skrämde med. Fan, hoppa till. Ska vi rulla?
Ja. Två rullar. Jag kom på att jag hade glömt en viktig sak. Så där. Klart. Om du tittar till höger nu så kommer du se ett ryskt bombflyg på väg in över basen. Jaså. Vem av oss talar du till? Nej. Jag ser dem. Tyvärr skulle de ju då släppt carpet bombing här då, men jag fick aldrig det att funka. Alltså det funkar ju liksom när man lagt in det och allt det där, men så vet jag inte om det är någon, om det händer någonting när man någonstans på vägen så slutar det att funka. Det är fan skit. Kubalady shooter 161 stridsflygsdivisionen take off. Okej, Max Tor. Okej, följ EBK, släppa. Yes. Rotera. Kabalady UC-1 i luften. Ja, vi har minst en frogfoot här i området. Det har jag fattat. Behöver ni hjälp? Jag vet inte. Han verkar inte gå på oss. Jag har fattat. Jag tar ett varv barcap och svänger runt mot er. Robotar i luften. Patriot avlossade mot en, vad som ser ut att vara en kryssningsrobot. Det är frogfotarna som frogfoten som anfaller basen. Vår den södra, vad heter den? Batumi. Uppfattat. Vad är det jag har då? En KH-58U på min sensor. Jag vet inte om de försöker... Herregud, Patriot-roboten nedkämpade stridsspetsen. Ja, men den träffar inte varje gång, så att, det är nog bra om du slår ut. De träffade i och för sig stridsspetsen. Alltså, frogfooten ser jag inte. Utan nej, de sköt alltså ner en robot. Ja, men den var ju skjuten av en frogfoot. Ja, för frogfooten ser jag inte. Nej, men den kan slå ut Patriot-systemet om den får leva. Jag tror att jag hänger på er och skyddar er mot jakt istället. Never mind. Tally Frogfoot. UC-1 Fox 2. UC-1 Splash. UC-1 kommer i rysk fallskärm i närheten av min position.
Oj, vi har blivit uppvaktade. Det verkar vara två bogis på väg mot oss. Spännande. Jag är på väg. Fortsätt på kurs. Gå ner i höjd. Uzi, one full fart. Någonting föll ner. Backen. Patriot engagerar fientligt flyg. Jag har er visuellt nu. Jag ligger i zon 3 och närmar mig er stadigt. VBK och påbörjar barcap. Jag har broarna visuellt. Eko, broarna visuellt. Ta den högre. Ah, shit. Ingen aning vad som hände med mig. Jag såg spårljus över din position. Ja, precis. Okej. Okay. Jag går in och span. Mer spårljus på vägen mot dig, Airfix. Yes, I see. Jag försöker dra på med deras eld. Bron är träffad. Jag repeterar, bron är träffad. Bron är... Ja, jag förstörde bron. Men jag landar själv på den. Ja, jag sköt mot den för säkerhets skull. Ni sköt mot samma bro. Uzi, One tar sig ut ur området fort. Nej, jag kan skriva. Fixar RTB. Uppfattat. Jag har trimmat ut mitt plan. Jag har också med hjälp av elektronisk spaning lyckats kartlägga några av fiendens luftvärnspositioner. Ja, det fanns med i briefingen också. Om du kollade på den. Det gjorde jag. Men nu finns det med i kartan. Airfix, ska jag vänta på dig eller ska jag... Vi har ju en bro kvar på ettan, eller två broar kvar på ettan. Ja, absolut. Men jag har en bit kvar, för jag har inte landat den. Nej, exakt. Så att, ja, du kan nog köra om du vill. Uzi One landar, Kovaledi. Landar som på final, eller? Inte riktigt final, men... Medvind. Ja, jag ser dig.
Jag överväger att ombeväpna till robot 75, åtminstone några robot 75, så att jag kan bekämpa markmål åt er. Vara lite seed, så att säga. Airfix final. Jag ligger under dig. Airfix, jag ligger under dig, bara så du vet. Jaha, då går jag om då. Allt bäst. Jag har fortfarande jaktrobotar kvar. Bara för det så valde mitt system att låsa upp dig. Mitt system är elakt på det viset. Ah, great. Jag sabbade stället igen. Den där fina sortens skada jag inte tror att de faktiskt kommer kunna reparera. Dessutom drar vingen i marken. Få av kärran från banan bara. Jo då, jag ordnar det. Han behöver inte oroa sig. Kubaleri förbereder UC2. Och nu startade reversatorn bara för det, så fort... Kärran är av banan. Request rearming. Copy. Shooter har hoppat in i UC2 och är på väg upp. Jag finns på final. Överfall. Omväpning klar, jag lämnar plattan. Lite väl snabb taxning där, men... Aiko, 2 minuter till blå attack. Det uppfattas. Säg till om du får den andra bron, för då vet jag att jag ska gå mot nästa sätt av broar och försöka bekämpa luftvärn där istället. Uppfattat. Ja, Airfix nere av banan. Uppfattat. Shooter UC 1-2. Starta snart. Där skulle jag inte. Taxade han fel? Ja. Bro nummer 2 bekämpad, en bro kvar. Vid målet. Jag uppfattat. Aiko returning to Kobled. Betyder det att du missade? Nej, jag träffade den ena. Det var 3 stycken. Okej, jag uppfattade det som att det var 2 stycken, men okej.
Är det en järnvägsbro också? Ja, okej. Okay. Jag uppfattar. Jag attackerar längs med vägen för att maximera chanserna. Oj, en Patriot på väg någonstans. Jo, tack, jag ser det. UZ-12 är på väg uppåt med robot 75 i last. Jag hoppas att det inte är IKOs... vänta! Jag har en two-ship rakt fram. Vad i helvete är det där för någonting? Det avlossade precis en robot. Kontakt Frogfoot! Hoppsan. Lägg mig efter Frogfoot. Jag har den jäveln. Ja, fördelen är att man slipper pipandet från eldledningsradarn på till Patriot-robotarna. Fox 2, UC 1, 2, Fox 2! Miss... Sally. Roboten missade, jag går in för ytterligare en. Jag går in för hur i helvete... Det är två stycken här. Ingen aning hur han kunde svänga så fort. Jag tar vänster Frogfoot. Förlåt. Roboten verkar inte vilja låsa. Tally Ico. Copy. Jag är framför dig. Tror inte det. Jag vi ligger på samma Frogfoot nu. Jag har låst upp honom. Fox 2. Jag gick på facklan. Jag har slut på robotar. Jag gick en kvar. Så fick man in nästan alla fyra på en och samma. Han fäller fler facklor. Vi får se om vi inte kan improvisera här. Aiko, ur vägen. Jag har den här jäken. Aiko, Fox 2. Nej, fuckla. Aiko, disengage. Rifle. Skjuter du Mavericks på honom nu? Och träffade. Jag säger det igen, jag träffade. Robot 75 har nedkämpat målet. Snyggt jobbat. Jag tar den andra frogfooten också. Kommer det traffic? Jag träffade. Träffad. Skjuter ut mig. Okej, okay, airfix hold short of runway. Jag går upp som jaktkärra igen, jag tror jag kör en blandad roll den här gången. Jag plockade på mig två Mavericks. Och så låter jag det vara på det viset. Behåller kapsen också, så kör jag med tre robotar och två Mavericks. Request rearming. Copy. I could go around too fast. Jo tack, jag såg det där. Det såg ut som det var på en speedracingbana. Och välkommen till strömmen får jag väl säga till
Ja, dessvärre så har jag inte någon uppgift om vem du var. Du har verkligen inte skrivit något i chatten, men det är trevligt att du hoppade förbi. Så om du är ursäktad så behöver jag fortfarande fokusera lite på min startup. Rearming complete. Rearming complete. Huv går ner. Du träffar precis. Jag träffat. Hoppet. Så vi fokuserar nu på att... Ah, The Simido heter du. Trevligt att träffas. Vi rullar. Vi har Mig 23 i luften, by the way. Även fast Patriot-robotarna har gjort sitt bästa för att försöka slå ut dem. Ja, vi har inga Patriot-robotar längre. Nej, Patriots. Patriots skjuter fortfarande. Jag kör kort start på banan. Bägge Patriot-systemen är utslagna. Uppfattat. Däremot har vi Hawk fortfarande kvar. Det är uppfattat. Det fick bli en liten nödstart där. Vilken måltavla går du på Airfix? Jag har ingen tally på någon än. Jag är ju inte riktigt lastad för detta. Jag menade inte nödluftmål, jag menade även markmål. Men gällande luftmål har jag ingen tally heller. I sådana fall så om det är så att vi är klara på ettan så går jag på tvåan. Vi är inte klara på ettan, det fanns en bro kvar där. Mittenbron återstår vid målet. Har du uppfattat. Robot. Rakt framför mig. Jag vet inte om de skjuter på mig eller om de skjuter på någon av våra vänskapliga miggar. De sköt på miggarna, så. Det var dock en stillsam uppmaning för mig att jag skulle hålla mig lite lägre, dock. Jag avspanar efter potentiellt luftvärn vid nummer ett och återkommer när det är bekämpat. Jag är 20 km från ettan. Jag drar av då på gasen och så låter det passera förbi. Batum är riktigt snyggt kittat med alla de här byggen. Ja. Känning på massor av luftvärn här alltså. Men jag har inte sett någonting att, som jag faktiskt kan skjuta på riktigt ännu. Fan, vad är det som klippte mig? En Mig 23. Man blir lite fler folk som flyger helikopter och sånt, så får man börja köra med helikopterpickup. Tally Mig 21. Sorry, Tally Mig 23. Han kommer ut i solen. Jag har ingen aning om jag låst på honom eller solen. Han har avlossat robot mot mig. Den missade. Varpå jag flög in i en byggnad. Jag önskar att jag skojade med hur det där hände, men det var verkligen så det hände. Jag dyker med fulla facklor för att undvika... Jag säger inget. Vi har alla varit där. Jag hoppar över till Bridge Attack Dodge 1.
Ja, jag tog en jaktkärra på... Jag har uppfattat. Jag laddar dock fullt med bomb. Request rearming. Aiko, 35 km mot till målet. Jag har uppfattat. Droppa tank. Start up. Airfix taxar mot banan. Rearming complete. Ombeväpning är klar. Airfix redo att starta bana 70 Cobuletti. Många fina viggar som står här borta. Verkligen. Och så några amerikanska kärror som jag tror att Su-25erna väldigt gärna hade velat fånga på marken. Fan, vi har en mygg precis här. Aiko, mål 1 bekämpat. Du preppar mål 1 bekämpat. Det är fattat. Shooter går mot mål 2. Antingen så har jag gjort ett fel eller så är någon bugg, men när jag testar mitt system här så får jag upp attacksystemet för attackrobot. Jag får inte upp min CCIP för bomber. Nej, för helvete. Jag tittar, jag tänker, den jäveln är i solen. Och du vet, jag försöker manövrera så där och mycket riktigt den jäveln var i solen. Mjukvarusystemet verkar ha korrigerat sig nu. Jag blir i alla fall en jävel på startuppflicken. Kommer det traffic Aiko downwind like? Varning för mig i området. Jo tack, jag vet. Det var en precis här i alla fall. Bekräfta att jag har markerat mål 2 på FTI-kartan. Kommer det traffic Aiko coming from that? Thank you.
vad som... Nej, det stämmer inte. Okej, okay, jag uppfattat. Tally någonting över, över havet här. Jag tror en av våra miggar är lite i knipa här. Han befinner sig över havet rakt fram och någon annan som är här som verkar vilja ta en titt på honom. Jag går upp för att se om jag kan understödja på något vis. Airfix, om du har tid, kan du placera en marker på mål 2? Det är gjort. Du har den inlagd som brytpunkt 2 i ditt navigationssystem. Jag vet, men jag tror jag skrev fel kod på navigationssystemet och just nu är lite för upptagen för att hinna fixa den saken. Mötte tre stycken på broan. Fyra ja. Stycken. Ja, men... Vi har... Mycket trafik nu, mycket sköter som grupp. Ja, precis. Men det är uppfattat, då tar jag bort min markör och fortsätter på mål 2 med bomber. Fäll bajonett! Här finns klar starta. Balls to the walls. I can only short to be on. Jag fixar det. Någonting har gått åt pipsvängen med min navigation, så jag får köra det på det här viset istället. Inte optimalt, men det funkar. CK37 och jag är inte vänner. Ja, vem av er är vem nu då? Shooter ligger lågt. Har visuellt på hovarna, sänker mig ner ytterligare. Fox 2. Jag kom precis på att det var en sak jag behövde fixa. Där! Kubler traffic, I could take an active. Jag fick åtminstone en av broarna. Säger det igen, en bro förstörd.
Jag satsade på att försöka få två broar med en bombrun, men jag tror inte jag fick det. Jag ska gå runt samtidigt. Men jag tror jag fällde för sent. Någonting, det var någon slags bugg i säkert. Det går ju an. Jag får fortfarande upp grafiken för attackrobot. Bekräftar bilbron. Bron till höger är nedkämpad två ställen i spannet. Den andra bron är än så länge intakt. Det vill säga järnvägsbron fortfarande intakt. Okej, det är vaktavlösning i Bad Guy Land. Jag har uppfattat. Betyder det att det kommer in fler... Sam's firing. Shit! Jag tror jag dog. Jag också. Jag såg en robot komma mot mig, så jag drog snabbt i spaken. Jag vet inte om jag bröt vingarna eller någonting, för det bara drog sig rakt ner och blackade ut. Shooter, tally mig! Han går rakt på den här jäkeln. Röd skena. Säger det igen, röd skena. Jag är träffad, skjuter ut mig. Han hade sällskap, den jäkeln. Som sagt, det var vaktavlösning. Det var ett nytt gäng som startade. Iko, du har två i din häck. Jag ser igen, du har två i häcken. Släpper facklor. Båda två ligger dock väldigt högt. Fattat. Jag behåller mina attackrobotar den här gången. Se till om du hittar bro. Eller om du slår ut bro. Robotar iväg. Eller raketer. Bron bekämpad. Uppfattat. Airfix, kan du markera målområde 3 ifall mitt navigationssystem inte vill samarbeta igen? Kan ni bara ge mig... vänta. Jag kan vänta med den frågan tills jag är i luften faktiskt. Yes, fixat. Tack. Jag tycker om hur du lade till två bandvagnar som spärrade av vägen också. Ja, bakom... Det känns lite som att det är en sån där detalj som du har stört dig på. Jag stod där med motorn igång, så kommer det fram en personbil, kör ända framåt och så bara vänder. Jag skulle också vänta om jag stirrade rakt in i EBK'n på en Viggen liksom.
Airfix tar bana 07. Jag har uppfattat Airfix. Request rearming. Copy. Jag väntar på dig, Iko. Uppfattar. Iko, taxi. Ja, men för helvete! Vad hände? Jag blev skjuten precis när jag lyfte. Rearming complete. Jag bara tänkte, var har vi honom någonstans? Så ser jag en robot komma mot mig liksom. flare. Ike, jag byter den till dispenser. Jag uppfattar Ike. En sån sitting duck om man tar en sån. Jag tror faktiskt jag också följer ditt exempel. Se till att de släpar ut på två. Ja, jag brukar köra tre med Sven. Sponsor. Request rearming. Copy. Okej, jag har bråkat tillräckligt med CK37 idag. Jag följer helt enkelt anvisningarna enligt plan 3. Hur svårt kan det vara? 90-99. Nej, men vad fan? Få tala om hur svårt det kan det vara, eller? Nej, jag såg en mig stående på plattan här, så en massa spårljus som ledde till miggen. Jag vet att jag står i vägen. Hur och så kom det liksom jag, en mig bara iväg från himlen, bara rakt ner. Kamikaze-style. Hur markerar jag brytpunkt 3 nu? Direkt. Ja, är du inne i navigationssystemet? Jag ska starta först, sen så är jag inne i navigationssystemet. Ja, när du står på... Ska jag stå på nav och så aktpås. Och så är det bara att trycka på B3. Jag vet inte riktigt vad som hände, men någonting studsade till jäkligt mycket under start där. Det är inte min dag idag alltså. Världens snyggaste start, men... Nej, jag hade väl ungefär samma problem där. Shooter, du ska heading typ 55. Jag har fattat. Kosterar heading 55. Jag hade tänkt att lägga mig på en stadig kurs innan jag åtgärdade mina navigationsproblem. Jag har fattat. Kommer till dig. Då så. Aktpås. Och så B3. Ja, du ska stå på nav också i mode-väljaren. Och du ska se att vi är ungefär 10 mil ifrån 03. Det stämmer. Bra. Jag är på din sexa. Du kan lika gärna gå före, för jag bär 75 år. Jag kommer behöva använda stand-off tactics. EBK stiger. Ser du mig? Det är dig.
kommer köra EBK steg 1 hela vägen. Ja, fattat. Där har vi den jäveln. Upptagen med jaktstrid här över Cobaletti. Bra, håll dem upptagna. Härligt. Låt dem skjuta på dig istället för på oss. Fox 2. Fox 2. Jag ligger på din sexa ikon. Jag vet inte om man fått honom eller om man bara kondenserar. Ja, och det ser ut som att jag har splashat honom. Min radarvarnare gillar inte Aikos flygning. Eller mark. Mark Sensson. Har 5 kilometer kvar. Nej, 5 mil. Ja, förlåt, 5 mil. Oj, ni har 4 stycken bad guys framför er. Jag fattar att vi går lågt. Jag ska se om jag kan. Jag ska se om jag inte kan nedkämpa baserat på vart jag såg launch transient. Eller det kanske är vår Sam. Är den söder om floden så är den nog våran. Ja, söder om floden. Söder om bergskammen också. Ja, det där är nog vår. Jag bekräftar att jag är på väg mot Friendly Sam. Fan är jag? Kursjusterar för bytpunkt 3. En MiG 21 på väg mot dig, Aiko. Jag är på honom. Tally MiG. Han skjuter mot dig! Fällfacklor! Ja, jag är också merged. Han ligger fortfarande på dig. Uppfattat Tally. Robot... Nej, vänta, det var hans EBK. Han svänger tight, för tight. Jag träffar! Skjuter ut mig! Hade inte tid att skjuta ut mig. Tjena mittbena. Ingen fart. Jag blev bara lagom nedskjuten där alltså. Fox 2. Jag tror att jag går tillbaka. Fick du honom? Miss. Nej. Där har vi det igen. Ja, Aiko har träffat. Det är 2 stycken. Jag går tillbaka till min gamla grej och beväpnar 2 RB75 och 3 jakt. Request rearming. Copy. There are 4 lights.
Rearming complete. Du har en i häcken på dig, Airfix. I know. Han går högt. Uzi rullar. Ligger dock ett flygplansvrak mitt på startbanan här. Fan, ta vägen. Sänker stolen. Justerar så att jag inte kraschar med min 21-braket. Min plan är EBK steg 3 hela vägen dit. Jag dubblar facklor. Uppfattat. Jag stiger och försöker hjälpa Airfix så mycket som möjligt. Jag försöker dra an mot fältet då. Uzi 1-2 startar. Jag har visuellt på 2 stycken rakt framför mig. Kan det vara ni? Ja. Negativt, jag är... Jag frågade Airfix. Ja, det kan vara jag. Det är det verkar vara 2 stycken flygplan i cirkelkullstrid. Jo då, ena planet är en Vig. Där är Viggen. Där kommer en Mig och han är på mig. Fäller facklor. Han har skjutit mot mig. Träffad. Skjuter ut mig. Jag tror han gick i backen. Ja, vad fan? Det är bara att göra om det här. Helvete, overshooting. Request rearming. Jag ber om ta bort tanken med en gång den här vändan. Fan, jag tappar så jävla lätt bort dem alltså. DCS har kraschat för mig. Jag säger det igen, DCS har kraschat för mig. Uppfattat. Aiko, Macket. Ah, fuck. Han fick mig.